God morgon. Det regnar. Men det är lugnt. Det har inte stoppat oss förr. Nu ska jag fixa lite mat. Sen ska vi packa ner allt. Sen ska vi styra kosan mot Teusajärvi. Fruit cocktail light syrup. Vitaminer på burk. Let's eat. Jag ska hälla ner lite vitamins här nere i den här chokladmüsli. Okej, ska jag bara käka här och så. Sen syns vi där ute. Så när du är ute på fjällvandring så behöver du följande kläder. Du behöver kläder för när du vandrar när det är uppehåll. Du behöver kläder för när du vandrar i regn. Du behöver kläder som du har på dig när du rastar och vilar utanför tältet. Och du behöver kläder som håller dig varm när du sover i tältet. Och sen så det finns en uppsjö av olika tillverkare av vandrings- och friluftskläder och hur mycket modeller som helst. Och det här kan ju bli en djungel för de flesta. Men det här behöver inte alls vara svårt, utan om vi bara fokuserar på vad är behovet och vilken funktion är det som kläderna ska ha för att uppfylla det här behovet, då kommer det här att bli hur enkelt som helst. Så då kör vi. Kläder som du vandrar i när det är uppehåll. Så vi börjar med det som finns så att säga innanför långbyxorna. Merinoulls-kalsonger för oss killar och merinoulls-trosor för tjejer. Kostar från mellan 200 till 400 beroende på märke. Sen ni tjejer har väl antagligen någon slags BH-topp också, gissningsvis. Och det går ju bra att köpa det i merinoull också och det kostar ett par hundra. Sen kommer vi till byxor. Hur enkelt som helst. Här har jag ett par, jag vet inte om det här går under namnet träningsbyxor eller vindbyxor. Jag har köpt dem på min närmaste sportbutik. Kostar ett par 100 kronor. Det behöver inte vara svårare än så här. De enda två funktionerna som de här vandringsbyxorna ska uppfylla, det är att de går efter hela benen. Inga trekvartsbyxor. Och sen att myggen inte kan komma igenom tyget med sin snabel. Sen i och med att de är så pass täta så att myggen här inte kan bita igenom, det gör också att de är lite så här vindtäta. Och det kan ju blåsa ganska kraftigt på fjället. Det är ju någonting ni får på köpet. Att det är lite vindtätt i alla fall.
Så de här byxorna vandrade jag för 2 år sedan från Abisko till Nikkaluokta. Det gick hur bra som helst. I år så vandrar jag i de här byxorna. Det är exakt samma funktion. Den enda skillnaden är att de här har fickor. Så då fick det bli de här byxorna. Okej, moving on. Tröja. Så vi har alltså en långärmad, jättetunn tröja av polyester. Det du behöver är en långärmad tröja av polyester eller merinoull. Båda funkar lika bra. Så tunn som möjligt. Den här är jättetunn och det är så det ska vara. Går att göra snabbt till t-shirt om det skulle behövas att få det lite svalare. En vindjacka med huva. Tyst. Vi försöker filma här. Det här är en vindjacka med huva. Så, det som ni behöver tänka på. Alltså kan du hålla igen käften där borta? Det som ni behöver tänka på när ni köper vindjackan, det är att den ska vara så lätt som möjligt. Och den ska ha bra huva. Och när jag säger bra huva, då menar jag inte det här. Det här är inte en bra huva. För att jag ska inte behöva hålla på och liksom justera den här huvan så här. Och så fort det blåser lite grann så måste jag justera den. Huvan ska sitta som ett smäck. Oavsett om det blåser orkan. Och den här gör inte det. Så det här hade kunnat vara en bra vindjacka. Men det faller på huvan. Så då får inte den här följa med. Utan vi har en bättre vindjacka. Den här vindjackan. Den är den absolut bästa vindjackan jag någonsin har ägt. Det är av märket SOS. Heter det så? SOS. Jag har betalat 100 kronor för den här på Stadium. Den enda funktionen som vi är ute efter här, det är att den är så lätt och tunn som möjligt. Men ändå tillräckligt tjock för att myggen inte ska komma igenom. Och som sagt, huvan. Huvan är jätteviktig. Alltså, ni får absolut inte köpa en vindjacka utan huva. Utan det måste vara huva med. Och som sagt, huvan ska sitta som en fläskläpp. Även om det blåser orkan. För den här huvan, den fyller jättemånga funktioner. Den håller myggen borta från nacke och öronen. Och hela liksom den här regionen. Dessutom så, den skyddar från solstrålning när det är asvarmt. Som det var för 2 år sedan. Och den värmer jättemycket när det är kallt. Den värmer jättemycket när det är kallt. För att det blir vindtätt runt nacken. Det försvinner ingen värme från huvudet. Och det är just huvudet där vi liksom alstrar mest värme. Moving on. Strumpor. Enda gången man behöver strumpor, yllestrumpor. Där när det är fortfarande kvar mycket snö och det är blött högst upp på Kalfjället. Om man är uppe och fjällvandrar i slutet av juni, då kan det fortfarande finnas snö kvar. Och det kan fortfarande vara ganska blött i backen efter att snön har liksom smält. Och det är mycket smältvatten i bäckarna. Och bäckarna svämmar över. Då vill vi ha det lite varmare om fötterna. Och då använder vi merinoullstrumpor. Och de här värmer ju även fast de är blöta. Och man är ju ganska blöt om fötterna när man pulsar i snö och blöt terräng helt enkelt. Skor. Jag rekommenderar ju varmt Five Fingers av den lite grövre modellen som har lite grövre sula. Inte de tunnaste varianterna för att vi vill ha lite mer sula mot liksom stenarna. Det är ju ganska mycket vassa stenar efter Kungsleden. Och om ni inte vill gå i Five Fingers, då rekommenderar jag gympadojor av valfri sort. Mössa och hatt. Löparmössa fungerar alldeles utmärkt. Man kan ha också sån här, typ, vad heter det här? Heter det brätte det här? Om det är så är jättevarmt och man kan typ inte ha huva för att skydda sig från solen, utan man behöver ha den här ventilationen här omkring. Då kan man ha den här, alltså om det är riktigt varmt och jättesoligt. Så det här skyddar från solstrålarna men det ventilerar fortfarande. Det här behöver inte vara någon avancerad grej. Det gärna med lite bredare sån här brätte då. Det här är av märket Telia med en liten ketchupfläck där på logotyp. Okej.
kläder som du vandrar i när det regnar. Nu börjar det ju regna här så det här passar ju alldeles utmärkt. Då växlar vi över till regnkläder. Sådär. Då har vi dragit på oss regnjackan och sen ska vi komplettera med regnbyxor. I vanliga fall så hade jag såklart tagit av med de här byxorna och tagit på med de här istället, men utan att behöva göra det här till någon slags striptease show så drar jag bara på med de här så här nu. Så regnjacka, regnbyxor och vattentäta handskar. Så det här är egentligen cykelhandskar. De har ju sån här vaddering här så att det ska liksom vara skönare att hålla i styret. De här handskarna har jag egentligen använt när jag cyklar. Jag håller ju på med triathlon också, så ibland när det är kallt och lite regn i luften så har jag de här. Men de fungerar alldeles utmärkt för fjällvandring också, så därför så brukar jag ta med de här då. Det som är värt att säga här om regnkläder är ju att återigen huvan måste vara behaglig och den ska sitta bra liksom. Så att den inte ska hålla på och fladdra i vinden och blåsa av så här helt plötsligt. Bara för att det kommer en liten vindpust. Så det är ganska viktigt. Nu är ju inte den här huvan kanske optimal, men den fungerar liksom. Den fungerar. Den är inte justerbar med massa olika snören och så här. Den saknar i själva verket snören helt och hållet, men det funkar. Och varför den har en sån här lite taskig huva, det är för att det här är ju en billigare jacka liksom. Det är av märket Marmot Precip, både jacka och byxa. Jag har betalat 1 500 för det här Marmot Precip regnstället och det täcker mina behov. Jag kan gå i lätt regn utan problem. Om det är varmt i luften så kan man ju leva med det. Det är ju bara att fortsätta mata på. Man håller ju som upp värmen medan man går. Men skulle det bli kallt för att det både ösregnar och att det är kallt i luften, då är det ju bara att slå upp tältet och lägga sig och vila. Det är inte svårare än så. Alltså det här blir ju helt perfekt. Nu slutar det regna här och nu är det dags att ta av sig regnstället, för att nu ska vi prata om värmeplagg. Det vill säga kläder som du har på dig när du rastar och när du vilar utanför tältet. Så nu lägger vi undan regnjackan ett litet tag här och så tar vi på oss den här vindjackan. Så vi har fortfarande på oss det här tunna understället då, i antingen syntetmaterial eller merinoull. Och så har vi vindjackan här. Och så byter vi ut den där mot löparmössa. Nu börjar det ju visserligen regna här, men ibland blir det bara så. Kan inte styra över vädret. Sen tar vi på oss en fleecetröja. På med huva, på med fleecetröja och på med regnjacka. Du har 4 lager med kläder här. Och det är den här luftspalten som bildas då mellan varje lager av kläder som värmer. Och jag känner redan nu att det börjar bli ganska varmt. Jag kan till och med ta på mig den här huvan också. Då har jag 3 lager över huvudet också. Och hade jag haft hår på huvudet hade jag haft 4 lager. Kombinera dem med handskar också om du behöver. Då håller du värmen när du rastar. Och sen avslutningsvis kläder som du ska ha på dig när du sover. Jag har en sovsäck som går ner till 0. Och jag skulle varmt rekommendera att du också använder en sovsäck som klarar ner till 0 grader. Och då funkar det bra att bara sova i kalsonger och den här underställströjan som jag har här då. Och så i regel har jag mössan på mig också, för att då kan jag dra den över ögonen så här så jag får lite mörkt så här när jag ska sova. Men det kan också komma nätter när det blir riktigt kallt. Och då är det viktigt att vi har förstärkningsplagg som vi har på oss när vi ligger i sovsäcken i tältet. Och det är packat i en vattentät påse. Jätteviktigt. Det här måste alltid vara torrt. För att om det här är blött så då blir det kallt. Så därför packa ner dina yllestrumpor, dina merinouls långkalsonger och din merinouls långärmade tröja. Packa dem i en vattentät påse. Så det var det. Nog om kläder. Nu fortsätter färden mot Teosajavre.